finns minst två security doors nu. Yes. Det kommer en snubbe där. Whoop. Yeah, har du silencer? I don't know, but I will find out soon. Kommer vakt åt det här hållet också. Nope. Ah, crap. Slå honom. Happen again. Vad ska jag göra med korpsen då? Ska jag slänga genom fönstret här uppe? I just hide it somewhere. Well, that won't be so. Jag kanske kastar upp den på något tak här. Okej, en gång till. Jag kan inte kasta så högt, Fredde. Nej, lägg den bara någonstans. Där är någorlunda under igen. Det här blir säkert jättebra. This is foolproof, man. Nej, jag vet vad jag ska kasta. Varför slår du... Fuck that phone. Varför slår du inte datorn istället? Fuck the phone. Fuck the computer. Fuck the police. This is sexy. I know.